Hej och välkomna. Nu har vi GEG lärartips i februari. Och vilka har jag med mig här? Du har mig, Martina Sommer, med. Och jag är också här, Rakel Cedersjö. Vad kul att vi är igång igen. Verkligen. Absolut. Jag tänker så här lite rakt av att jag har ju sett att det händer en massa spännande saker. Martina, vad är det som är på gång? Ja, vi har ett spännande event den 11 mars klockan 3 där vi har bjudit in 2 skolor från Malmö som kommer att berätta om hur de har arrangerat och organiserat kompetensutveckling i Google-certifierad pedagog nivå 1. Så de kommer att berätta om hur de har gjort och varför de väljer att satsa på detta. Så det ska bli jättespännande att lyssna på. Och det här är ju någonting lite längre. Våra lärartips är ju ganska korta, men det här lärarfikat är ju någonting nytt som vi tänker ska vara 30-40 minuter sådär. Mm. Där vi kan ställa lite frågor och samtala. Precis. Så dela gärna detta och bjud in så många som du tror är intresserade. Precis. Så ses vi då. Och som sagt, var under beskrivningen av den här videon så kommer ni se att det finns en länk också. Sen då, Rakel, du har ju hittat en liten rolig funktion. Ja, men alltså, jag tror att många av oss har suttit i möten där det är engelska jätteduktiga föreläsare eller någonting. Och så tänker man, det där gick lite fort, jag hänger inte med. Och då finns det ju här i Google Meet den här lilla knappen som det står CC. Tyvärr så är ju inte svenska med där. Utan det är ju engelska, portugisiska, spanska, franska. Men man kan faktiskt få översatt till svenska om man i Google Meet någonstans på skärmen bara högerklickar med sin musplatta eller vad man nu har. Då kommer det upp en liten ruta som ni ser där uppe där det står upptäckt språk. Och då står det här svenska. Klickar man på de 3 små prickarna bredvid där så kan man välja språk. Och då kan jag alltså välja svenska. Och så sätter man på CC längst ner på sin skärm. Och när de då pratar engelska i mötet så står det på svenska som en översättning. Fantastiskt. Nu gjorde vi bara en liten snabb test här, så det var ingen jättebra översättning här. Tyvärr så fungerar det inte åt andra hållet, att om jag pratar svenska så blir det inte så bra översättning till engelska. Ja, och där är ju också bjuda in ni som är ute och testar. Ni kanske har andra bra sådana knep eller verktyg för att få det här att fungera. Så att, hör gärna av er om ni upptäcker att det är något annat som går att göra liknande med, eller om ni tyckte att det här var jättebra. Och testa gärna, för att det kan ju också vara, det här finns massor med språk, så att är det så att man har möte med vårdnadshavare med andra språk och så testa gärna detta och se om det fungerar. Det kan vara ett hett tips. Ja, och sen tänkte vi ha lite framförhållning här. Så jag tror bland annat Martina, du är på väg till sätt, va? Ja, men absolut. I april så är det ju dags igen för sätt. Och nu kommer det ju vara fysiskt på plats. Så vi hoppas att vi ses där den 26 eller till den 28 april. Så vi i GEG Sweden kommer att befinna oss där någonstans på mässan. Och det skulle ju vara jätteroligt om vi kanske kunde träffas eller ses och dela lite upplevelser. Verkligen. Absolut. Och det brukar ju vara sådana här tweet meet som man säger ibland. Att man alltså på Twitter, så GEG Sweden som hashtag. Om ni är där, säg till. Säg jag står vid monter och så kan vi hitta varandra. Men sen så får vi också se om vi kan få till något tillfälle där vi kan säga här ses vi gemensamt en samlingsplats. Mm. Så återkommer vi. Japp, det vore jätteroligt. Och sen då, det här är ju... Vi har sagt att vi har ett lärarfika som är på gång nu som handlar om Google-certifiering.
Och jag och Anna-Lena som ni har träffat här tidigare, vi kommer nästa steg ta upp det som handlar om tillgänglighet och inkluderande lärmiljö. Och som jag skrivit upp, bidra med lärartips, att det blir mycket roligare om ni säger de här verktygen använder jag, det här funkar bra för oss. Så sprida bra tips och saker. Det kan man ju då antingen göra i Facebookgruppen som är Google Workspace for Education, eller så kan man gå med i den här Currents-gruppen som är för GIG Sweden. Och då kan man alltså vara med och dela i Currents istället. Men den här kreativa biten undrar, vad kan vi säga om den? Ja, nej, men vi har ju lite planer på att ha en lärarfika kring hur man kan vara kreativ med Googles verktyg och hur man kan jobba lite mer med design och layout i de olika verktygen. Så att vi ser fram emot att dels få tips från er ut vad man kan göra, men också att vi kommer bjuda på lite goda exempel. Så har du något spännande tips så hör gärna av er så tar vi med det. Precis vad jag tänkte säga, eftersom det är just det här fikat som Rakel pratade om så är det lite längre tid. Så det betyder, är det någon som säger så här, jag vill vara med och jag har något att berätta, så är det bara att säga till så lägger vi in er i vår panel. Tar man med sig sin lilla kopp med kaffe eller te eller något och så samtalar vi och delar tips och idéer. Suveränt. Det var det vi hade tänkt att komma med den här gången. Toppen. Så vi säger hej då. Hej då. Hej då.